grannar, jo, jo, vi på vippan, vi på vippan. Vi borde kanske tänka på att alla hjälps åt med trappställningen. Det blir ju så mycket trevligare då. Vi gillar vippan, vi har gårdsfest ibland. Vi gillar vippan, vi har egna små land. Vi gillar vippan, barna gräver i sand. Vi gillar vippan, vi gillar vippan. Jaha, och nu har eran katt bajsat i sandlådan igen. Våran lille Kalle kom in med en hel sand som var full av kattskit. Jag skyll du inte på våran Kurre, han är så väl uppfostrad så. Jaha, och vem skulle det annars vara? Våran lille Kalle själv kanske? Ja, det kan jag tänka mig, den snorungen. Sa du snorungen? Den snorungen sa jag. Det var det oförskämdaste. Vi trivs på vippan, inte någon är bedrift. Vi trivs på vippan, alla jobbar. Sluta skrika i min anahanna. Han behöver faktiskt sova. Så vi flyttar hit så lever han ju på någon vallokål. Ja, men flytta till Kuppenstad och förfaller och dra igen näbben och dra igen fönstret, kärringjävel. Men kan du hålla tyst där uppe? Min Bertil har natt och behöver sova. Och du går in du med och lägger dig bredvid, ska du se så går vi så fint och söva. Vi älskar vippan, vi har en bostadslån. Vi älskar vippan, vi har nära till lån. Vi älskar vippan, vi flyttar ej härifrån. Vi älskar vippan, älskar vippan. Hörru du Jonsson, här får du låna smörkanna. Eran sen gnisslar ju värre än en gammal skärmaskin. Och mitt på dagen sen, det är ju otrevligt att höra den på när vi äter. Ungarna undrar ju. Dina ungen och fan inga duvunge. Det är väl de som har satt pitteskin på Fidors tasse, förstår jag. Håll ett hundskräll i bunden och han springer och pissar överallt. Vi på vippan, här är toppen att bo. Vi på vippan, här är jämtland. Nej, nu flyttar jag till Kuppenstad. Så vackert. Ja. Jaha, då är det bara Göran som fattar. Ja, ja, han kommer. Men där är han ju. Men skynda dig. Ja. Är det bra så här? Kom här nu, Göran. Nej. Kom här nu, Göran. Så. Tager du, Stig Göran Persson, denna Siv Ulrika Strömberg till din äkta maka, att älska henne i nöd och lust? På den frågan finns det väl mer än ett svar? Nej, min son. Du ska bara svara ja eller nej när jag frågar. Alltså, tager du, Stig Göran Persson, denna Siv Ulrika Strömberg till din äkta maka, att älska henne i nöd och lust? Jag ville ju markera en ståndpunkt i mitt föregående inlägg. Som sagt var endast ja eller nej. Vi tar om från början. Tager du, Stig Göran Persson, denna Siv Ulrika Strömberg till din äkta maka, att älska henne i nöd och lust? Mitt
mitt svar på din synnerligen intrikata fråga. Det här går rakt inte. Svara endast med ett ord. Ja eller nej. Vi tar om från början. Tager du Stig Göran Persson? Denna Siv Ulrika Strömberg till din äkta maka att älska henne i nöd och lust. Jag står här och svarar på dina frågor hela tiden. Nej, men ska det vara alldeles omöjligt? Jag försöker ju säga här att som politiker du är så måste du försöka svara rakt med ett ord, ja eller nej. Vi tar dem från början. Tänk att så här är det jämt. Veli Petter, tänk så många gånger jag har frågat om eller inte vi ska gifta oss. Nej, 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 säger han jämt. Så har man fått hit honom, då börjar han igen. Det är ju en sjuka det där. Tagare du Stig Göran Persson, denna sivulrika Strömberg, till din äkta maka att älska henne i nöd och lust. De här orden tager och tager, vad betyder de egentligen? Alltså, tager och tager. Har ni ingen egen präst i riksdagen som kan viga er? Någon som är van med såna här verigheter? Ja, jag avlyser vigseln. Jag måste ju tänka på mina övriga församlingsbor också. Jag blir galen. Nej, men snäll. Jaha. Jag vill ju nu har du ställt till det. Hur tycker du vi ska göra nu då? Jag har väl aldrig varit tvetydig i mina formuleringar. Du, jag gör också upp. Men du, Göran, vi ska vi ta strunta i det här med bröllop och ceremonier, bröllopsgäster och presenter och sånt där. Mm. Vi hoppar i säng direkt, va? Jo då, Göran. Du. Jo, säg ja nu, jag vet att du kan. Jo då, Göran. Det blir bara du och jag, vet du. Bara du och jag? Ja, absolut. Kom nu då, Göran. Visst kan du. Ja. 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 Men Göran. Ah, hej jänta, sitter ni här? Hej på er. Ja. Nu missar ni just årets bröllop. Ja du, det var ett bröllop det. Ja, oh, vad har det med det här då? Men så där, kommer Arvid med spela? Ja, men då lär vi tröstas med att ta lite dragspel. Ja, det tar vi, ser du. Har du någon lämpligt? Vi väver gamla drömmar om tider som har flytt. Vi tänker på den tiden som för oss så mycket betytt. Tänk på alla skofabriker som lades ner. På CD-börs och Mixens, ja, och många fler. Och man köpte Nyqvist-limpa över disk. Och ibland kom Asplind med sin färska fisk. Ja, oh, det var tider. Jajamän. Och du, Tommy. Ja. Tänk när Plaza från Bjurs spelar Silverljus. Mm, ja. Då var det tjuset. Ja. Då var det tjuset. Savoy, där var alltid skoj. Savoy, alltid sim och stoj. Där
allting tystna, dansen tog slut. Men skoj på Savoy. Det var tid. Åh, Jesus. Men mynt han var stor nog till gå på Savoy då? Fick han väl lite bananer då, eller? Ja, och var man i Grycksborg fick man gå ner till järnvägsparken. Och ja, ja visst. Står där och kana ja, då. Åh, barnens dag, var du tjusar mig med dina minnen. När man var barn, det var det som man längtade till. Åh, barnens dag, fick ballonger med heliumgas i. Lull, lull och bjeps, tänk vad det var trångt. Åh, barnens dag, vilka otroligt roliga tror förbi. Varje by hade alla sin. Åh, barnens dag, länge lever jag på dina minnen. När far och jag gick där hand i hand. Ja, det var barnens dag, men sen var man lite gamlare då och ja, fick andra intressen, ja. Och vi som var i Bjurs, vi hade ju ett ställe som var ja, liksom, det var så. Bara där, ja, jag menar, ja. Det fanns ju inget annat, utan alla de skulle ju till Kösvägen, bjusingarnas tillhåll, ungdomarnas bilmål. Kösvägen, kiosken mitt i centrum, ogästvänligt väntrum. Kösvägen, Lisbet mitt i vägen, lever kvar som sägnen. Kösvägen, fullt med amazoner, glo på folk som fånar. Kösvägen, kola och explorer, fårullsfäll som hårer. Kösvägen, tanka fullt i macken, till Rättviksparken staxen. Kösvägen, stoppad ut av snuten, gjorde sex debuten. I Kösvägen, Kösvägen, levde man sin glada ungdom. Ja. Men det var inte bara i Rättviksparken det var dans. Nej, det fanns på närmare håll. Ja, yeah, man kunde ju ta cykeln. Yeah. Minns en kvällar i augusti, det var tider det. Minns en kvällar i augusti, säg mig var ni med. Ja, med ljus från månens sten, gula sken. Man slängde fram en tria i entrén. Det var kvällar i augusti för länge sen. Man var fin kostym, det var på Grycksträppan i Bjarryd. Det var på Grycks på paddocken tid. Det var på Grycks på parken. Alltid blev vår styck. Minns en kvällar i augusti, inget fylleri. Minns ni kvällar i augusti, fint artisteri. Rexen Astusen så leva, så leva ner. Charlie Nordman, Emil Fårdor och Dragé. Det var kvällar i augusti för länge sen. Arkadens skumma ljus, det var dans på Grycks på Panocka hus. Det var dans på Grycks på parken. Det var dans på Grycks på parken. Var det där vi var? Och på dansbanan, det var då på
Grux på gjorde man. Det var då på Grux träffade sin man. Det var då på Grux på parken. Det var så det var. Jag är sjuk. Fruktansvärt sjuk. Jag kan inte prata så att jag är sjuk. Jag måste ringa vårdcentralen. Sen tror jag det är 000. Hallå, jag är sjuk. Hallå. Välkommen till Grycks på vårdcentral. Jo, tack, det är just sjuk. Nu många som ringer, ja, så väntetiden är cirka 5 minuter. Ja, under tiden, och nu blir det reklam! Nej. Hallå. Känns det otryggt? Strålins tryggar trycket. Trycker det på? Strålins trycker på superglättat 80 grams finpapper från Stora Grycks på AB. Tycker det är tröket att såga och hugga och trava? Köp en klipp och klyv från Hammars. Då blir det otroligt roligt. Vad är det här? Hallå? Fröken. Jag är sjuk. Välkommen till Grycksbo vårdcentral. Tack, det är just nu många som ringer, så väntetiden är cirka 5 minuter. Under tiden, och nu blir det reklam! Nej! Jag har slagit fel nummer. 5640000. Hallå fröken, jag är sjuk. Välkommen till vårdcentralens automatiska diagnosdator. Tack du, fröken. Följ instruktionerna som följer jo, här. Du. Jag såg att jag är sjuk. Tryck stjärna, fyrkant. Jag är sjuk. Det är just nu kö för datadiagnos, men här blir det tävling! Hej på dig patienten! Ja, det är Gunnar som ringer och stör dig lite grann. Datakön är lång, är Gunnar på språng, som jag brukar säga. Medan du väntar tänkte jag muntra upp dig med en liten tävling. Den här tävlingen är i 3 steg och det gäller att trycka ner rätt siffror på apparaten. Inte här också. I första etappen ska man ha 1 siffra rätt och i andra etappen 3 siffror rätt och i tredje etappen 5 rätta siffror. Enkla siffror, höga vinster. Nu börjar väl. Håll i dig patient. Välj mellan 4, 9 och 2. Tryck ner önskad tangent nu. Det var rätt. Du har vunnit etapp 1, den lille hemkirurgen. Du får en liten handbok i konsten att utföra enklare operativa ingrepp i hemmet, såsom brockoperationer, blindtarm och enklare hemorrojder. Jag brukar säga så här, ett valspråk jag har, ett snitt ut i frugan är rara, vi klöver åt staten då spara. Nu går vi över till etapp 2. Välj 3 rätta siffror av 1, 4, 6, 12, 14, 18 och 7. Vargod, tryck in siffrorna nu. Nej, det var ingen lycka idag. Bra, tack. Tack, du går miste om det fina priset. En gratis operation på kirurgen i Falun med fin nedsövning och sutur. Vårt finaste pris, det är en gratis vistelse på gamla hospitalet i Säter. Med fri gammal beprövad psykofarmaka, elchocker och tvångströjor och lite tabletter och så. En intressant vecka, historisk miljö som sagt. Välkommen åter till glade Gunnar! Fröken! Hallå! Ni är nu uppkopplade till vår diagnosdator. Välkommen. Ange lokalitet för symptomen. 0 för huvud, 2 för överkropp, 3 för hjärta, 1 för mage, 4 för andning, 5 för mellangärde, 6 för underbältet, 7 för benen, 8 för fötter och 9 för övriga delar. Jag trycker. Vad sa hon? 3? 3 för hjärta. Jag blir bra. Ni har tryckt 3 för hjärtat. Håll luren mot bröstet och tryck fyrkant. Hjärtverksamheten accepterad enligt Medicinalstyrelsens norm. För blodtryck, linda telefonsladden kring höger arm och dra åt. Tryck stjärna och håll. Blodtryck för högt, ligg ner med fötterna i högläge och andas lugnt. Hallå,
hur kan man få ut någonting av det här? Vad får man av det här? Vad är det här? Hur gör man nu då? Varför gör de så här? Varför är det datorer? Vad är det här på en telefon? Kan man få ut någonting då? Hur gör de med urinprover då? Nej, usch, usch, fy, Följ lungkontroll, håll luren mot munnen, sätt nypa för näsan, håll andan samt tryck fyrkantstjärna. Vänta på signal innan ni andas ut igen. Ni har inga nypa, jag får ta den. Nej. Lungkapacitet svag. Tryck fyrkant, fyrkantstjärna för tid till vårdcentralen. Tryck fyrkant, fyrkantstjärna. Tryck fyrkant, fyrkantstjärna. Ingen bekräftelse. Er tid är ute. Tack för visat intresse. Andra hand.
Men Stig Ingvar, vad har du för dig här egentligen? Nej, inte den fina rörstrandstallriken som vi har fått att ha farmor. Du bär dig åt. Tallrikar, det ska man ha och äta hamburgare på och inte ha dem på väggen. Ja, jag ska tala med pappa om hur du bär dig åt här hemma. Han har gått kurs nu, förstår du, i barnpsykologi. Så han vet precis hur sådana som du ska tas. Farsan, skulle han tillåt mig småle? Nej, jag får ta sopskyffel till det här, tror jag. Men Stig Ingvar, vad håller du på med? Du borde ju ta som hand. Du, stick till köket där du hör hemma. Ja, men det måste jag ju göra. Chokladkyssarna måste grädda sina pappas kurskamrat kommer. Chokladkyssar? De här kan man ju äta som de är. Oj! Men Stig Ingvar, vad håller du på med? Men ta genast pilarna ur farmor! Stig Ingvar! Ja, nu ser jag att pappa kommer här. Då får han ta sig an det. Ugg, ugg, vita fru. Vit far, dum far, bara prata psykologi. Tidelo på er här hemma. Nu kommer lilla pappsen hem. Oj, oj, oj. Vad en jobbig dag. Men när jag ser dig, Stig Ingvar, min förstfödde, då kommer krafterna tillbaka. Eller hur? Jaha, jo, det gör de väl säkert. Ja, hur har du haft det idag då? Jo, du vet, jag var ute i garaget. Känner du igen den här? Det är ju min. Jag hittade den i din golfbag. Ja. Och jag tog den här, din golfboll, och kastade den. Och det flög porslin överallt. Du skulle sett. Det med din golfboll, det är bra va? Ja. Mm? Ja, just det. Vad ska farmor säga? Ja. Det var ju hennes bröllopspresent. Ja, ja. Nu får du ta hand om honom här nu. Visa dina kunskaper i psykologi nu. Gudrun, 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 Gudrun. Vi ska väl säga så här, vad som vi säger på kursen. Barn måste få rasa ur sig sina aggressioner. Ha! Rasa ur sig sina aggressioner? Vill du höra hans rasa ur sig aggressioner för idag? Ja då. Först och främst har han krossat vartenda källarfönster runt hela kåken. Det ligger glas överallt. Vidare har han bitit Lundbergs tax. Och nypit stackars gamla fröken Lind i baken. Det är du. Visa mig hur du reder ut det här, du. Hörde du, Gudrun? Vi har fått en energisk son. Det är kreativitet i vår son. Det vet man inte vad det kommer att sluta eller när det börjar så här bra. Du, Gösta, när var det din kurskamrat med fru skulle komma? De kommer 7. Oh, men då har jag bråttom. Då ska vi prata psykologi, du, Stig Ingvar. Ja, vi håller ihop i du och jag, Stig Ingvar. Alltid? Ja. Nu är det klippt, för jag såg farmor komma runt staketet. Bakplåten är borta, tallriken är krossad och för guds skull ta ut pilarna ur farmor! Nej, inte mamma! Nej, men pilar, vad är det för... Nej, men kära någon, vad är det här för någonting? Hallå! Nej! Jaha, ja! Hej! Jag överraskar visst! Mamma, hej! Jaha, ni plockade fram fortrestet av den gamla skatan i byrålådan. Alltid på hedersplatsen. Ja, jo, jo, tackar jag. Ja. Jag såg väl, ja. Hörrni. Jaha, ja. Och ni ser så himla uppstyltade ut så. Ja. Ska ni ha kalas kanske, eller? Nej. Inte ja. Det? Nej. Ja. Men just det! Va? Men vad har du gjort med byxorna? Nej, men skrämde jag dig så du gjorde på dig? Nej. Nej, men vad har vi lilla frun då?
Nej, men hej, så trevligt att du kom just nu. Ja, visst var det trevligt. Ja, verkligen. Du, det har faktiskt hänt en liten olycka. Ja, det vet jag. Så det var Stig Ingvar här som... Gjorde att din man skitit på sig. Nej, men Gösta då? Ja, med byxorna. Nej. Som jag säger. Ja, genast mamma, genast. Ja. Se, ditt mähet i fru står ju där bara som tappad bak i vagn. Ska du gå på det där? Här får du mamma, varsågod. Men Gösta, du har ju setat i degen och fått kyssarna i baken. Nej. Men... Farsan, vet du vad man kan säga nu? Kyss med arsel. Men Stig Ingvar, vad är det för ett språk, va? Fy! Ja, vad är det för språk, Stig Ingvar? Ja, det här går ju inte. Finns det möjligtvis något fläckborttagningsmedel i det här huset? Ja, det ska finnas. Jag hittar själv. Ja, tack. Jag ska gå och leta, ja. Åh, vad förfärligt. Hon skulle komma just nu. Vi har ju väntat ju gäster. Ja, och snälla Stig Ingvar, och du ska då ställa till. Lugna ner dig mamma. Ta och sätt dig här och vila en stund. Har du lite psykologi, har nog jag också lärt mig, ser du. Du trodde jag skulle gå på det. Nej du. Men vad har du? Nej. Klänningen, vad ska jag nu ha på mig? Nej. Ja, det här ska väl duga på de här palterna kanske, om de någonsin går att få ren. Du måste försöka mamma, är mina finbyxor det där? Ja, de är inte så himla fina nu längre. Nej. Det kanske de för det där. Nej. Ja, det här hjälper nog kanske mot elaka gamla kärringar också. Men det flyger, vet du. Men nu pappa. Nej, men den gamla fina restaurangtallriken gjorde ett exemplar i bitar. Nej, men vad har hänt här då? Du mamma, vi har Karlssons klister hemma. Vi kanske kan hjälpas åt att limma. Håna dig inte, Gösta. Nej. Nu har jag faktiskt fått nog. Nej. Jag stannar inte en sekund. Jo, du är alltid välkommen. Barbarer, nej, det är vad ni nej. Är. Nej, nu tänker jag uppsöka min advokat. Ja. Och skriva om mitt testamente. Nej. Godset och skogen. Ja. Det kan du glömma. Nej. Och för att inte tala om det 100 000 kronors lånet. Det har förfallit. Nej. Idag. Nej, mor. Nej. Hoppsan, så det kan gå då. Stig Ingvar, där blir man visst arvslös också. Nej, hur var det nu på kursen? Nu måste jag behärska mig. Stig Ingvar, nu måste du ge din fader sprayflaskan som har ställt till nog för idag. Nej. Jo. Ja, okej då. Fula fläckar, de sprayas bort med visp. Nej, vad tar du dig till? Stig Ingvar, nej! Men vad tog farmor? Men nu har jag fått nog! Men nu, Gösta, nu skiter jag i din jävla psykologi! För här hjälper bara ett språk mot ligister! Du, din odåga! Det är inte nog med taxar! Det är gamla fröken Lind också! Nu har jag fått nog! Jag ska nog sätta fast dig! Kom hit, du ska få stryk på bara fötter! Kom nu, Gösta! Du måste vi ta hand om den här! Vad gör ni? Nej, det är inte som ni tror. Vi behöver inte tro, Gösta! Vi ser! Nej! Var det här ni lärde på psykologikursen? Nej, för all del! Hålla på! Nej. Och med barnet på första parkett så han också ska lära sig! Och bjuda in oss så vi skulle sitta här och flukta! Nej! Jag är pervers, Gösta! Jag är pervers! Detta är pervers, Gösta! Farsan! Ta fram den! Ta fram den och visa dem den! Visa dem psykologin!
Japp. Nu är det tisdag igen. Ja. Men vad är de andra nu då? Det är det där färdtjänst som är fel för sen. Jo. Jag får ha fel på det här datan där då. Ja. Ja, gick det bra att flytta den stora fabriken? Har de flyttat den stora fabriken? Nej, en mindre fabrik bredda med den där stora fabriken som de kallar för stora fabriken. Jaha. Men vad kallar de då den där stora fabriken? Ja, för hand om bruket kallbruket. Jaha. Var någon som gillat den flyttande stora fabriken då? Jo, helle grycks på gille. Jaha. Men jag funderar jag så dyrt och krävligt som har varit det flyttande stora fabriken på andra sidan å. Han tror det är bättre att man lättar stugga stått kvar och flytta å istället. Joho du. Titta, nu kommer jäntan henne. Hej på er. Hej. Nu får du ta kraven då. Det är ju oss igen. Men det var lite. Det var inte värre. Nej. Det var längre. Ja, du hör vi? Nej, det låter så styggt. Få hör på nedersträngen för höra. Jag tyckte väl det lät hemskt. En gång till. Ja, det låter alldeles lika. Ja, det tycker jag. Ja, på håll. Jag får duga. Vad var det för dur? Ja. Det är såklart förstås. Vilken jämt. Ja, här ligger det alldeles utmätt. Ja. 1, 2, 4, 5. Men du är lätt hemskt det här. Men ska ni börja idag då? Vad håller ni på med där borta då? Det hade väl kunnat gjort hemma? Ja. Nu tror jag. De kunde ha gjort det. Nu är det bättre. Vi sätter igång. Ja. Vi är några äldre som sjunger i kör. Sånt som man gör, tuta och kör. Vi sjunger så vackert och känsligt som smör. Sjunger sig blommorna dör. Vi spelar på cittra och sång tittar. Med långa vibraton och känslosamtar. Med PRO i MTO och en BB:s regi. Vi spelar de sånger som alla hört förut. Sång utan prut som aldrig tar slut. Så folk vill gå ut med sånger av Wahlberg och Fröding och Tåb. Från gula det notblad ur grå garderob. Med PRO i NTO och NRS regi. Vi övar var tisdag på eftermiddagen. Som fan. Då slänger vi sittra gitarren för ström. För vi har en längtan vi bär på en dröm. Rocking for me, rocking for you. That's what we wanna do. Well, I got a girl in the wreck of the jeep. When it's time to the right, she's the queen. I like to dance on the Saturday night. When I'm all alone, I hold her tight. She lives in 20th floor in town. The elevator is broken down. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, I have +4. 2, 12, I'm starting to try. 15th floor, I'm ready to fight. Get in the top, I'm too tight to ride. Well, she calls me
me out for no telephone. So say, come on over, honey, I'm all alone. I said, hey, baby, you're the finest street in the middle of an itchy feet. They swam for the couple of days, but I couldn't stay away. I walked right through flight three, flight four, five, six, seven, I hit flight four. I took 12 and started to cry. Fifteen more, I'm ready to slide. Get on the top, I'm too tired to ride. Dröm går i kras. Men nu har vi lärt oss hur slipsten ska dras. Dra ner volym och gas. Sen blir det som vanligt med turalleri. Med blåa små sjöar, med båtar uti. Med PRO i NTO och en BVs regi. Sånt som man gör, så som sig bör. Vi sjunger så vackert och känsligt som smör. Sjunger så blommorna dör. Vi spelar på cittra och sång till gitarr. Med långa vibratång och känslosamlar. Hallå! Hallå! Hoho, var är jag någonstans? Hoho, är det någon hemma? Hallå! Hoho! Vipan, är du inne? Hallå! Hoho! Var fridagsdagar har jag hamnat? Hallå! Var fridagsdagar har ni kommit tillbaks? Det var länge sedan. Och, jag är från Bjus, ja. Vad är roligt, va? Jag såg här att jag kommer vill. Jag kommer bort med. Jag är här i Grycksbo och letar efter kusinen min, men jag kom bort igen för att det är så olikt sen. Det var så länge sedan jag var henne. De har rivit och gjort om så mycket. Så jag går vart jag vill. Jo, jag och kusinen mina, vi skulle hit och spela, öva, i NTO i Grycksbo. Men jag vet inte var de tog vägen, vi har anfärdes på något vis. Ja, de har färdiga och jag har gått. Ja, det är så att jag och mina kusiner i Bjus, vi har bildat en grupp. Vi hade en förr som heter Bröderna Grep, om ni minns. Men det var omodern, så nu heter vi Tegreppers. En tackna där inga rocka hillibilly hillibilly grupp. Så vi skulle vara lite moderna och följa med in då. Så vi var i Bjusen till O och öva jämt förut. Och vänta på några spelningar, men Ingemar Haglund kastade ut oss henne i Egentligen gjorde. Han tyckte en tam, det där
fritidsintresse vi hade. Utanför musiken. Jag gick inte ihop med NTO Stadgar, sa han. Det var det kokningar. Och då mente han inte krämen vi koka. Så vi åkte ut handgripligen. Så nu är vi henne på jakt att NTO han är grycks på då, så vi kunde vara där och öva då, för där är vi inte så kända då, eller? Det känner jag är abstischa. Ja. Ja, inte jag nytte. Ja. Jag har sett på mig det bästa jag hade. Jag kom hit till Grycksbo. Jag var så... Men skorna vet jag tusen. De klämmer och gör ont. Jag gillar mig. Ja. Jag var på Kopen här nu. Förut. Och där har de köpt in några restlager, sa de. Så jag skulle få köpa något billigt. Ett par skor. Men då sa han där att du får vara beredd att de klämmer lite och de närmaste dagen, sa han. Ja, jag gör inget, sa jag, för jag ska ha dem först nästa vecka, sa jag. Men det är just som de klämmer och gör ont ändå. Ja, det är så att jag har varit på vårdcentralen nu idag. Ja, det var därför jag stickade upp mig och gjorde mig städ och gjorde mig lite nytt. För jag skulle till vårdcentralen nu då när jag var här idag. Jag så att jag har varit lite krasslig på slutet. Ja, inte så allvarligt, men jag har ju som haft det svårt. Visst du det jag menar? Ja, har du samt fel? Nej. För andra så har jag lite svårt att få fram det som vill ut som tränger på. Om ni förstår. Förstod ni? Ja. Svårt att kastpisse. Så därför var jag tvungen att gå till vårdcentralen då. Och jag beställde i och då kom jag dit och då se. Och vart infålla i en modul där, i rum där. Och där så åt Tupphåkan och Vilén. Alldeles natcherna. Jo, jag är säker. Alldeles natcherna. Inte en klätrasa på kroppen hade de. Av fridens dagar så ska ni bada, sa jag. Varför sitter ni här natcherna nu? Henne då? Ja, sa Tupphåkan. Vi vart infasa henne, sa han. Och var tvungen att klä av oss alldeles så här, sa han. Och jag tyckte det var så onödigt, för jag hade liksom bara lite ont i halsen, jag sa jag, Tupphåkan. Och jag skulle bara hit och läsa och välveten, jag sa Vilén. Ja, det var klart här då, att det var onödigt då. Sen kom det sköterska som har rivit av de där kläna då, och inte mig, och sa att du har kommit fel, du ska vara den innan du. Så jag fick vara den innan jag. Och där var jag då och så skropade åt mig. Ta av på överkroppen, sa då. Varför här, sa jag. Varför ska jag sitta i bara pappan? Jag har väl inte där ont heller, sa jag. Ja, men, sa hon. Ja, men doktorn har så bråttom. Det är indragningar här, sa hon. Så blottlägg det stället där problemet ligger, sa hon. Hej, Edja Fani. Jag menar, hur skulle det se ut om jag satt där och blottlagd och Tupphåkan kom in, kanske? Nej, fridens dagar. Nej, men sen kom han i doktorn inkutande. Hur var det här då, sa han? Hur det var, sa jag inte. Bättre du får veta hur det är då, sa jag. Det är så att jag har lite svårt att få fram det som vill ut och tringa på, sa jag. Förlåt, sa han. Förlåt, sa jag. Inte behöver du bry dig om förlåtelse för heller, sa jag.
Eller är väl inte du då för, eller sa jag? Jag har svårt att möta kasta pisse, sa jag. Har ni haft veneriska sjukdomar, sa doktorn då. Vad hävdar du, sa jag? Veneriska sjukdomar, vad hävdar du? Enda vener, jag kommer ihåg han var polisinbjuds för, han sa jag. Men att han hade någon sjukdom att kalla det, så har jag aldrig hört. Har ni? Jag kommer ihåg han när jag var liten småpojk och cykla. Har ni luse på sukan, ropade han. Han var från Älvdalen. Han. Och pojken heter Hasse, han var i Kopen och sålde grepar åt grepharmin. Ja, men att han var, hade sådana... Vart det sån vassade till kar. Ja, han var polisen över nerför. Rolenen. Nu har vi Timon och Mankler som är polisar i Bjus. Fyrtorne och släpvagnar. Jajamän. Ja, inget fel på dem heller. Det är Bjus polisar, det är Bjusingar, det var en som hit, nej. Hävlinga bjusingar heller. Nej, han är Mankler. Hör ni, det finns väl ingen från Bjus som heter Mankler, Mankler. Det låter som någon fransos eller någonting. Mankler, Mankler. Det är klart man ska klä sig. Men det är Timon. Timon, det var väl någon skurpulver vi hade förr i tiden här. Var inte så? Jo, var det så? Visst, vad sa det? Ja. Jo då. På tal om här, vet ni att vi ska ta och ha en ny präst i Bjus? Jo, vi ska välja snus i det. Jo då. Nu så, han här i stan, han är på Kopparberg, han har tacklat av nu då sin i. Ja, så han ska ha en efterträdare och då vart ju där i Bjus då tvungen då till, ja, Esbjörn då. Och sökte det då, ja. Han lär väl komma upp några lönegrader då, förstår ni. Och kom in till stan då, förstår ni. Väl var bra då. Han ska... Ja visst, Bjus, vad häfla när man kommer till stan. Ja. Ja, sen nu blir det till början igen som ni kommer ihåg när vi skulle välja in den här Esbjörn. Han har inte varit här så många år eller? Nej. Så nu blir det propredikningar och val och stycke där igen. Och gör nytt blir det. Och man ska gå och höra på alla de där. Ni vet väl hur det var för? Ja. Hur då? Och nu efter det här ramlade henne så blir det val i Grycksbo igen nu då, ser ni. Jo då, så kan det gå. Ja då. Annars så hölls jag bort med Elna jämt. Med dagen nu för tiden. Elna, jag är grannkärringa sinne. Ja. Jo då. Elna är grannkärringa. Hon fick ett ryggskott, förstår ni. Jo, säkert. Hon var så placerad och fick ett på sig skor eller strumpor. Ingenting. Stövlan fick jag hjälpna sätt på och så kom ut på huset och ner på Kopen och till grannkärringa. Så jag var ett enda kutande för mig hela veckan. Dagen i ända, fram och tillbaks. På med den stövlan och sen kuter ut och sen tillbaks och sen skulle du ta av den stövlan och ådas. I lördags förstår du. Här var så slut med den, förstår du. Här var så slut med den. Hon hann ta i sig ur sänga en gång. Hon låg kvar i sänga. Så illa var det med den. Hon hade inte fått på sig strumpan en gång. Där låg hon. Så jag fick kliva upp i sängen och sätta på när jag då. Nej. Vad säger jag? Vad sa jag för nu? Vad sa jag för? Men här... Så... Nej. Det var i söndags. Ja. Nej, men nu kommer ju kusinan. Är det henne du är? Ja, vad skulle inte jag vara... Ja, vad är du? Vad är ni? Vad är ni då? Vi skulle vara med henne till O. Ja, varför är vi inte där då? Ja. Varför hämtar inte ni med då? Ja, vi började på Lindgrejon där och skulle få ställa igång då, men sen så skulle vi få gå ut och ta oss lite kräm och då fick vi gå där, ja.
Ja, men vad ska vi öva henne då, menar ni? Ja, visst. Ja, men, mina attiraljer, vad är de då? De är i duetten. De ligger bredvid reservhjulet. Ja, just så. Har ni duetten den? Ja. Då skyndar jag mig dit då. Ja, så du. Så köpplar vi mig, ja. Ska du köppla du? Det målet var här, va? Prulla henne. Nu ska vi, ja, det här är ju som går på elektricitet. Så det, så. Är det batterier? Ja, jag vet, jag skjutsingar var jävla, men är det någon som är nog... Men sutt, det var här var krångligt. Är det nog i alla fall som slupp in och sladdar och grejer lite så här? Klarar du det där? Ja, vi ska... Det var ju våldet rasslut idag, men vi ska väl prova. Ser du? Nu är den på halvvägs. Och nu ska vi stöpa i henne bara. Det ska väl inte gå för dig som jag gick för Rappioan då heller? Nej, får se. Hur var det? Bron hans sa åt han när han fick sig en strömsmäll och hängde upp och ner i stölpennen. Jo, du som ska vara elektriker. Sitt inte ens med koka kräfta nu, sa han. Ja, så var det. Ja, jäklar. Jag tar den här lilla stolen. Hörrni! Vad är det här för? Vad är bara det här jag hittar? Vad är det andra? Vad har jag trumman då? Vad är trumman då? Vad har ni gjort av trumman då? Vi tyckte det var så ramlet. Ja. Kan du spela på det här då? Vad är det här för? Ja, det låter väl fint. Du kan spela på det där då. Ja, men stämmer det då nu att det är något varv då? Ja. Jo, fint låter det. Ja. Och det låter fint. Ja, jag gör det. Och inte så ramlet. Nej. Nu hör ni då faret in och... Ja. Fick du det någon smäll? Nej. Han har ju stövlan på sig. Ja, då så. Jag är ju jordad. Har du flättat in bänken då? Jag ser bit kontakt, ja. Vad ska vi ta för då? Vad ska vi spela nu då? Vad blir det för då? Ja. Och vi ska ta en countrylåt. Jaha. Om du är fruntimre. Igen? Ja, igen. Vi tar det. Jag tycker han är så bra. Tror du att du kommer tillbaka då? Vi provar. Ja. Vad har du haft där på fingrarna? Ja, det här. Ja, det här förstår ni på ökar. Det heter pickar. Är det stämt? Vad har du köpt den där då? Nashville. Kan du ge tillbaks? Det var inte enkelt här. Ser du? Nu. Rackans. Är ni beredda? Ja. Har du just blanka gång? Ja, kom hem tillbaks. Det bästa med skolan. Din ska du stanna kvar i stan. Du strete på Hemköp. Men jag går hemma. Hemma ut i täkta. Men det blir då asintå. För på dig jag tänkte när jag satt på gästegård att vi fick gluta på deck så köpte jag en fässing. Han ska vi prova på en dag. Så kom hem tillbaks. Kom hem tillbaks. Det bästa. Skolan. Kom ska jag sy. Nej, jag går ut ett lockpipa jag. Det är ett solo nu. Det var jag tar ett solo. Det är på det här viset. Kom hit med
en lockpipa och gärna bjuda ja. Runt i mig på här vis här. Jag vet inte vad det är. Jag vill aldrig få dem runt i mig på det viset förut, eller? Jag vill aldrig få dem runt i mig på det viset, eller? Herre, är vi då lockpipa här, vet du? Vi har aldrig lyckats med det förut. Vad ska det där och jolla med det igen då? Ifrån Grycksbo till Ljus
via vår Savoy med silverljus. Här och var vi gjort ett stopp. Nu är dags för oss att stämma om. Kul, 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 alla är vi här tillbaks. Alla är tillbaks, grina kommer tillbaks. Reser vi någon gång bort från vardagen med alla tång. Kom följ med till vår musik. Kul, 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 alla är vi här tillbaks. Alla är tillbaks, revyn har kommit tillbaks. Kul, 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 alla är vi här tillbaks. Alla är tillbaks, revyn har kommit tillbaks. I vår regi, vart resten är. Kasta loss och känn dig fri. Låt oss hjälpas åt, vi klämmer i. Kul, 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 alla är vi här tillbaks. Alla är tillbaks, revyn har kommit tillbaks. Kul, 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 alla är vi här tillbaks. Alla är tillbaks, revyn har kommit tillbaks. Kära publik, hoppas jag att ni har haft mycket trevligt. Sen hoppas ni vi att ni har haft någonting att glädjas åt, någonting att skratta åt. Ja, det kan vara skönt i denna låt. För allt jag är ett skämt, något som är angenämt. Ja, det kan vara skönt i denna låt. Lite skratt och en skratt, så häng nu med i rycket. En poäng, en refräng, vi sätter det på trycket. Vet du att lite glatt kan vara värt så mycket.
Jag tänkte så här i sista skälvande minuterna presentera våra kompisar som har hjälpt oss med allt det här som inte syns, men märks desto bättre. Vi säger en som har skött alla de här lamporna och ljusen här. Mina damer och herrar, Pelle Lind! Sen har vi en som har följt oss med en stor sol. Så inte har jag sett hur ni ser ut här. Mina damer och herrar, Christer Nilsson! Jobba! Och en som har klistrat på oss sånt här, så vi hörs ganska skapligt. Mina damer och herrar, Peter Söderberg! Och sen några som inte alls får synas, men märkas det som är för oss som liksom springer in och ut här och vill ha stolen och soffan och bordet på plats. Mina damer och herrar, våra scenarbetare! Och sen har vi en person som aldrig märks, som bara håller sig under här i nedre regionerna. Hon som har sminkat så vackert så vi har blivit snygga. Mina damer och herrar, André Lille Hansson! Men det blir liksom ingenting utav det här om inte man har er kära publik! Ännu mer blommor. Ni kommer aldrig hem ikväll. Okej, vi kör igen! Att de spelar. Någonting att glädjas åt, någonting att skratta åt, ja det kan vara skönt emellanåt. Att de spelar. Någonting att glädjas åt, ja någonting att skratta åt, ja.